så här favoriter så är det där man får se upp med främst. Norman, en farlig passning in i mitten. Där finns frispelad Lycksäter, tror jag. Men bränner den. Men det där Ekström som... Det är väl han och Tobias Björklund är väl de som gör... Oj, över till läge. Räddning, retur. Mål igen. Titta det. Björklund, nyss nämnde, är där och hittar returen. Ekström har med sig Lycksäter. I kanten finns Müller, men den går in i mitten. Där tar sig skott. 3-0. 3-0. Wow, det där är en rökare. Ja. Mills som är ensam. Väldigt ensam, men lyckas ändå få in den till Ekström. Som har skottläge här. Lyfter den fint över klubben och lägger den på första stolpen. Det där är ett skickligt mål. Ja, det är vackert. Spelat, och då är det ju, även om det står 10-0 så är det målvakterna som skiner. Müller första skytt, Björklund andra. Det är Björklund som tar skottet och den sitter hårt i höger stolprot. Ja, man har rusat från den stolpen, ser ut som. Det är tomt där, ja precis. Ja. Norman testar en skott här. Nej, slår in den. Rikblad. Och där har vi en straff. Ja, den kändes billig. Ja, fast samtidigt. Lycksäter. Det var någon som åkte på den också, men jag såg inte vem det var. Lycksäter upp i höger kryss. Ja, säkert. Lycksäter når den bollen och då är han förbi två stycken. Han vill skjuta. Skjuter själv. Här har vi den vänstra. Eller ja, Västerdals vänstra stolpe. Det blir spännande att se vad de gör när de har bollen. Om det blir ett... Här är vi, kommer vi igenom fint i mitten. Norman som dansar igenom. Och... Lycksäter som får pilla in. Kompaktare. Mot Ljusdal, tror jag. Sigfridsson snyggt över på andra kanten. Stenhårt i höger stolphörn. Fick det till Lycksäter. Ja. Ja, det var riktigt första, Müller andra. Ja, en variant. Då lägger man in den till 10-0. Mycket yta på vänsterkanten. Niberius, nej. Han har skott. Bästa vi skott. Den Dikon. Dikon lyfter halvflippet där. Fram på axling. Axling. Skott på Wikblad som tredje skytt. Oj, fin boll fram i mitten där hoppar. Och då har vi straffen. Ja. För Karlsson, tänker jag va? Ja, jag tror också det. Här kommer signalen. Kommer snart skottet. Oh, han tar ja, den. Nere med benskydd. Kan ni tänka mycket. Skott, tredje skytt, axling i mål. Än en gång är Västerdal. Ja, han är fortfarande på... utvisningsbåset och försöker Lycksäter hitta in mellan Västerdals ben. Det gör han. Vad hände det? Ja, han sköt igenom igen. Det vände, ja. Måndagsexemplaren är där. Björklund. Axling. I nättaket. Mycket snyggt. Det blir säkert att vi ändå sett Björklund. Jag måste hitta ryster så jag ser skott själv. Nej, jag får inte riktigt ta ut på den. Sådär. Ja, sådär. Det är gjort.